Sugira! Ja, hej Rosemary, Harry Compton här. Ja, gav du numret till Lucy? Ja, okej. Ursäkta, ledsen att det tog så lång tid. Du känner dig väl inte ensam? Nej, det är ingen fara. Vad tycker du om den här hålan då? Ja, det är väl inget fel på den antar jag. Fasansfull. Fullkomligt död på kvällen. Folk går till sängs klockan 6, ska du veta. Ja, jag har gått här på huvudgatan klockan 6:30 en lördagskväll utan att möta en enda själ. Ja, oj då. Inte en själ. Tomt, övergivet. Är du ofta här eller? Ja, en gång varannan månad eller så. Jag står i min bransch. Ja, jag antar att man kan kalla oss, ja, haute couture. Ja, högsta mode. Ett pinnhål högre än genomsnittet. Som du, till exempel, du skulle passa mycket bra en del av våra kreationer. Jasså, jag. Ja. Orange. Apelsinfärgade nyanser. Det är din färg. Jaha, är det? Definitivt, ja. Du borde gå in för orange. Ja, följ mitt råd. Förstå, jag är bra på det. Jag kan kombinera en kvinna med hennes färg på direkt. Jaha. Har du någonsin mannekängat någon gång förresten? Nej, jag tror inte jag har rätta figuren för det. Försök inte. Vi vill ju inte alltid att våra modeller ska se ut som säljskälkar. Nej, lite former skadar då verkligen inte. Ja, sätt upp det på rum 249, tack. Är det bra så? Är du gift förresten? Nej, det är jag. Mycket klokt. Håll dig undan. Låt inte din fru höra och se det bara. Du vet vad jag menar. Det man inte har. Vadå? Ja, frihet. Ja. Förr i världen, låt säga om jag hade stegat in här och så träffat någon attraktiv. Ja, liksom jag nu träffat dig till exempel. Nej. Nej, allvarligt talat. Man kunde bara låta saker och ting hända. Ja, vadå för saker? Jag menar bara, jag vet att det finns många i min generation som man kan kalla inskränkta. Men jag tycker att det är underbart att en flicka som du idag kan ta god tid på sig, lära känna flera män, till och med gå till sängs med dem om hon har lust, utan att binda sig med någon. Underbart. Men vad får dig att tro att jag gör det? Jag hoppar minsann inte i säng med vem som helst, ska du veta. Skulle jag aldrig göra. Nej, nej. Alldeles riktigt. Men om du skulle råka få lust så är det ingenting som skulle behöva hindra det. Det var ju det jag menar. Ja, det är mycket möjligt. Ja, det var ju bara det jag ville säga. Skål! Nej. Alltså, vi kan stå här och prata om vad vi har lust och prata om till exempel sex. Utan att känna oss allt generade. Trevligt hotell det här. Inte så dumt. Skål. Rummen är trevliga. Har du ett trevligt rum? Ja, mycket trevligt. Enkel rum. Nej, vi har ett dubbelrum. Ja, vi. Ja, jag och Benis. Ja. Det är ju din väninna. Ja, jag har också ett dubbelrum. Det är ju bra att vara förberedd, eller hur? Vad menar du då? Ett synnerligen trevligt rum. Rum 249. Om du skulle komma tillbaka hit någon gång igen.
Försök att få rum 249. Det låter trevligt. Vart bor ni båda då? Va? Ja, vilken nummer? Ja, det kan ju inte jag komma på sen på stående fot. Ja, då får vi väl hoppas att din väninna gör det. I annat fall blir du väl tvungen att gå brandvakt hela natten. Och till slut hamna i rum 249 om jag har tur. Skål! Jo, vad jag egentligen vill säga, skulle du vilja ta en snabb blick på rum 249? Bara för att se om det passar dig igen. Ja, inte en händelse att du kommer tillbaka. Nej, jag tror inte det. Men jag menar bokstavligt, rusa upp, stick in näsan innanför dörren och säga vad du tycker. Nej, jag tror inte det. Ja. Vänta, jag kommer just på att jag har en flaska whisky där uppe. Tycker du om whisky? Nej, jag har avskyr whisky. Naturligtvis. Vad säger jag? Du är ju en vodkaflicka. Jag vet, jag snackar med den här killen här. Och ber honom skicka upp en flaska vodka till oss. Jag dricker whiskyn, du dricker vodka och så har vi lite party, va? Nej, jag tror inte det. Ja, det är inte tal om någonting sånt. Vi kan ju gå till ditt rum om du hellre vill det. Nej, jag tror faktiskt inte. Ja. Jag trodde bara att du ville ta en till. Redo för en till? Nej, du har faktiskt varit väldigt hygglig, men jag måste gå och skaffa en skyldning. Du sa i lobbyn. Ja, men jag träffade...